En applåd till Stefan. Woo! Dagen har vi längtat efter. Äntligen får Ale kommun en riktig paddelklubb. Hoppas det blir roligt spel här. Många hårda kamper men också goda möten och att det blir någonting bra för den här kommunen. Det är med glädje som jag får vara med och inviga den här hallen idag. Är ni redo med saxarna? Ja. Yeah. Yes. Ett, två, Till slut var dagen kommen. Invigningen av Dream Paddle i Stora Viken lockade nyfikna besökare och stämningen var på topp. Ja, det är många känslor. Det har varit många timmar i hallen, men ja, de sista veckorna har man känt sig lite redo för det. Och nu är vi här och det är så kul att det är så mycket folk som vill komma och titta på hallen. Våra mötesplats i Ale som vi hoppas många ska uppskatta. Här har vi honom, Marcus. Hur känns det några minuter efter? Ja, men man bara njuter. Det är underbart. Det blev en paddelfest och dag för applåder. Riot Barbecue löste biffen, Magiken Benny snurrade upp en och annan på läktaren och Stefan Lindström underhöll publiken till dess att han bytte fiolen mot racket och debuterade på paddelbanan. Vad fick man för känsla när man var inne på en paddelbana första gången? Att man är värdelös första skottet, men det går väldigt fort att utveckla sig faktiskt. Så att, ja, jag är väldigt mycket bättre på fiolen, men det blir kul. I den här sättningen så går det inte så mycket mer, men det var kul att testa. Det rådde nästan lapp på luckan och kanske hade Aleborna nåtts av ryktet om vad som komma skulle, nämligen politikerkampen. Nu skulle det avgöras. Kommunstyrelsens ordförande, tillika debutant på paddelbanan Mikael Berglund, bildade lag med Sverigedemokraternas Lena Kamp som skaffats internationell erfarenhet av padden från åren i Spanien. Och på andra sidan nätet, Centerpartiets bolltrygge Dan Sandros och en sylvass Paula Örn. Nej, här var det inget snack om saken. Solklar seger till vänsterblocket, något som fick beslutsfattarna att ja, hör och häpna, fatta ett beslut. Nu, oj, nu byter de. Nu byter. Vad händer? Nu händer det grejer. Helt plötsligt går de över blocken. Och nu kommer KD in och blandas i detta också. Här kommer Sune Rydén här. Ja. Ska han kanske in? Han kanske ska slänga in sig här också. Ja. Blockgränsen revs och med Paula och Mikael i samma lag blev förutsättningarna andra. Publiken bjöds på en jämn tillställning som avslutades oavgjort. Vi jämnade ut oddsen. Det är väl en fair beskrivning. Nej, men jag sa ju det till Berglund att när S och M samarbetar, då vinner vi. Fick du lite mer smak här då när du klev in i Ales första riktiga paddelhall? Det får jag ändå säga. Väldigt sköna banor. Ja. Och bra också med de här näten mellan banorna. Så att man håller koll på bollarna när Berglund slår dem lite hej som haver där. Ja. Nej, men jag trodde ju de här tygstyckena var för akustikdämpning, men det visar sig att de fångar mina bollar. Men jättejobbigt. Sen har jag haft roliga vänner att spela med som har förlåtit många konstiga saker. Så att jag har haft roligt.